Glad Lucia och välkommen till nästa utmaning. Den här gången handlar det om att överraska någon med ett paket eller lite fika. Och ni ska färdas till personen med cykel när ni gör det. Den som gör det här och skickar in i vårt formulär, eller alla som gör det, får ett poäng. Och den som cyklar längst för att göra det får två poäng. Sådär, ha kul! Hoppå, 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 hoppå.